Ja, men visst är det så. Ett stort grattis till Thomas. 1000 segrar, och det är klart att det ska bli en liten segergest över mål också. Ja, det var så. Ja, men det var klart. Ja, det vet jag inte. Inte i min värld, men det var roligt. Vad betyder en sån här seger när man uppnår ett sånt här ändå väldigt stort mål? Ja, men det var ju roligt. Och, ja, lite roligt på Valla med en häst som vi har köpt för dyra pengar. Och, ja, det var extra. Ja, men jag tänkte ju säga det, i Sweden International Yearling Sales Auktionslopp, 125 000 till vinnaren, och som du säger, det är en häst som ni tror mycket på. Ja, och så har det väl, ja, hon har ju gjort lite starter och inte blommat ut riktigt, men ja, vi tycker väl ändå att hon har, ja, vi har ändå varit nöjda med henne och ägarna också och sådär, så att vi känner väl fullt stöd så, men det man vill ju ändå att de ska vara med där framme ändå mer. Ja, det är klart. Känner du att hon tar de där kliven nu då, eller vad tycker du? Ja, jag tycker att hon blir bättre och bättre, och idag fick vi ett passande lopp, och det är väl sån här typ av lopp hon ska ha och kunna spara speeden lite. Då är hon ganska vass. Hon har haft lite dåliga lägen och sånt där under året också. Ja, men bra tempo på loppet, och du hittar ut i andra utvändigt så småningom. Som du säger, det måste ha känts bra där. Ja, det kändes jättebra hela vägen. Hur var det över på loppet? Ja, det var långt, men det var bra att det var långt också. Så det kändes också bra? Ja, det gjorde det. Men jag hade hoppats att de skulle vinna lite lättare kanske, men ja, vi kom först i alla fall. Och du, Thomas, inte nog med att vi firar då Expo Sox seger i det här loppet, 1000 segrar. Visst är det väl så att vi ska fira något annat också, eller? Ja, det är inte så noga med någonting egentligen, men det är kul. Vi säger grattis på födelsedagen. Tack.